Sådär ja, välkomna tillbaka efter den här lilla pausen. Nu ska vi röra oss från Ukraina till Stonehenge. Och jag vill välkomna Martin Edström som är grundare av Ivar Studios och också fotograferar för National Geographic. Och han ska berätta lite grann om ett projekt om att återskapa Stonehenge i 3D. Så välkommen upp på scen här Martin, så lämnar jag över till dig. Tackar. Kul att vara här. Det känns lite, på ett sätt är det nästan som att komma till där Stonehenge ligger i Storbritannien. För det ser ut lite så här, precis vid en bilväg, gamla fornlämningar som står kvar. Det är väldigt mycket samma känsla faktiskt. Så det passar bra att prata om Stonehenge här. Jag ska som sagt berätta om hur vi återskapade Stonehenge i 3D för National Geographic. Och både hur vi faktiskt gjorde själva skanningen, det var sånt som Thomas och flera av de andra har varit inne på, hur man genomför att återskapa något i 3D. Men sen också framförallt prata om hur vi fick ut det till National Geographics publik. För det är, tycker jag i alla fall, är minst lika viktigt. Jag heter som sagt Martin Edström. Jag är National Geographic-fotograf och en av grundarna till Ivar Studios, som jag ska berätta lite mer om. Och förutom alla de projekt jag kommer att berätta om nu så kan jag nämna kort att det roligaste med mig och mitt team, vi jobbar med mycket bara just den här typen av immersiv storytelling som de här träffarna handlar om. Det är det vi är väldigt fokuserade på. Så att vi har fått glädjen att vara med och redan sedan 2013 jobba med de här formaten. Så att jag ska inte prata om alla de projekten idag, men vi har fått vara med och göra allt ifrån skapa en VR-upplevelse från världens största grotta i Vietnam till att filma lejon i 360-video till att hjälpa forskare med att använda 3D för att hitta grottor under jorden. Och så vi jobbar mycket med den här typen av teknik, så det är jättekul att vara här på just den här träffen. Och i slutändan så handlar alla de här projekten, inklusive Stonehenge, om det här. Att någon ska få ta på sig ett headset eller ta upp en mobil och uppleva någonting på ett nytt sätt. Så det är sällan vi jobbar bara med bild eller video, utan vi jobbar alltså med sätt där människor får träda in i verkligheten på ett nytt sätt, med nya format. Vårt team heter som sagt Ivar Studios, vi är baserade i Stockholm. Idag är vi 7 personer som har expertkunskap på de här olika områdena och vi jobbar med en massa roliga kunder. Däribland då mediebolag som National Geographic, men på senare tid har vi roligt nog börjat jobba mer och mer med kulturarvssektorn. Och det är superroligt. Mycket tack vare Riksantikvarieämbetet, för vi var med i Riksantikvarieämbetets kulturarvsinkubator för några år sedan. Och det har ju bara fortsatt med som en bra connection in i den här världen. Och just nu har vi ett projekt på G med, eller som nästan är, det är 95% slutfört nästan, med Världskulturmuseerna som handlar om Mexiko. Det kommer ni kunna se mer om snart. Och vi har ett annat stort projekt med SFHM. Alltså Statens försvarshistoriska museer. Så att de kan jag tyvärr inte visa mer om idag, för de är inte färdiga. Men det är mycket kul som händer här och jag är glad att vara på den här träffen. För det börjar bli mer och mer vår värld. Men då förflyttar vi oss till Stonehenge och den här drönarflygningen genom den här platsen i Storbritannien. Eller är det en drönarflygning? Nej, om ni jobba med 3D, ni som gör det, ni har säkert redan sett att det är något vajsing med det här. För det här är faktiskt inte en drönarflygning, utan en 3D-simulering genom en 3D-modell. Den 3D-modell som vi skapade för National Geographic. Och jag visar här bara för att illustrera just hur gränsen börjar suddas ut mellan vad som är verkligt och vad som är 3D. Och hur vi kan använda det här i berättelser. Så här, uppdraget med Stonehenge, det började med att min redaktör på National Geographic ringde och frågade kort: hej, kan du åka och 3D-skanna Stonehenge i september? Det var förra året någon gång. Självklart måste man ju tacka ja till det. Så plötsligt står vi här. Det här är vi teamet som på plats genomförde själva skanningen, eller fotogrammetrin som det heter. Ni ser mig till vänster där, vår drönarpilot Paul Joy i mitten, och till höger har ni Oliver Akemo från Ivar Studios. Det var vi tre som genomförde det här på plats. Men innan vi åkte dit så behövde vi såklart göra en plan. Och Thomas var inne på det här med hur knepigt det är och hur man måste planera. Och det handlar inte bara om att ta några bilder, utan man måste göra det på rätt sätt. Så vi blev ju på ett sätt lite skräckslagna när vi såg den här skissen.
För det här är en karta eller skiss rakt ovanifrån på alla de stenar som utgör Stonehenge. Man tänker ju bara, ni vet, på de här stora portarna, att det är så folk ser det framför sig, att det står några stenportar och det är grejen. Men när man ska 3D-skanna något eller återskapa något i 3D, då gäller det att få med allt. Speciellt när det här ska gå ut jämte en vetenskaplig artikel som handlar om forskningen kring Stonehenge i National Geographic. Så vi tittade på den här skissen, vi satt och gjorde noggranna planer hur vi skulle skanna det här, hur vi skulle ta bilderna, och fick ta flera beslut redan på den här nivån. Framförallt så insåg vi att många omständigheter här gjorde att vi fick inte använda laserskanners på området. Det är ju något man vanligtvis gör i 3D-skanning, och det gör vi i många andra projekt, men det fick vi inte av olika anledningar i det här fallet, utan vi fick enbart använda kameror. Så att då visste vi att om vi inte har laserskanners, då måste vi alltså ta bilder från absolut alla små vinklar på det här stället. Så vi satt och ritade, vi gjorde stora ormar som gick runt på den här skissen, men det var ju svårt att ens föreställa sig hur man skulle göra det. Men vi visste att vi behövde spendera minst 5 dagar där och bara ta tusentals eller tiotusentals bilder. Så då hoppar vi på ett plan till Storbritannien, och vad händer då? Jo, självklart ser vädret ut så här. För ja, vi vet ju alla hur vädret är i Storbritannien. Men det här är faktiskt bra för oss när vi jobbar med fotogrammetri. För alla andra fotografer eller folk som jobbar med video så skulle det här vara katastrof. För då kommer man fram och det är dimma, duggregnar pyttelite och bara urtråkigt ljus om man ska göra någon typ av roliga bilder. Men för oss passar det faktiskt jättebra. Ja, där ser ni i videon där, så ser ni, jag tror det är jag som står där i gul jacka bland stenarna. Så det här ljuset var faktiskt, vi tackade gudarna för det, jämfört med hård sol som hade varit mycket värre. För när man jobbar med fotogrammetri, då handlar det om att ta massor med bilder, tusentals eller tiotusentals bilder. Och det får inte vara en massa skuggor, och ljuset får inte hålla på att förändras. Och vi hade sån tur att vi fick en så här klassisk brittisk dålig dimma i 5 dagar i rad. Så att vi var faktiskt tacksamma för det vädret, för det blev som en stor softbox från himlen som gjorde att vi kunde ta alla de här bilderna vi behövde. Vi jobbar också med drönare en hel del här. Det var ju både Juri och Thomas inne på att man kan använda. För självklart behövde vi täcka in stenarna ovanifrån. Stonehenge, de är rätt höga. Om jag minns rätt nu så är väl några av dem 8-9 meter höga. Så vi kunde inte fota dem ovanifrån. Det blev lite för komplicerat att ha med en stege liksom. Så självklart jobbar vi med drönare då. Men majoriteten av bilderna, de tog vi ändå från marknivå på stativ. Så där ser ni mig och Oliver på varsin sida Stonehenge när vi började vår dans kring de här stenarna. Och när man gör fotogrammetri, speciellt om en scen på det här sättet, för det skiljer sig lite när man jobbar med objekt. Om jag skulle åka och till ett museum och 3D-skanna en hjälm eller liknande, då ter det sig lite annorlunda. Men den här typen av scen, då måste man nästan tänka sig när man jobbar med fotogrammetri att man ska berätta för datorn hur den här scenen ser ut. Och det måste man göra på ett lite logiskt sätt, både för hur man ska mata in datan för sig själv, men också för hur datorn ska förstå det. Det är det bästa sättet jag kan förklara det på. Så vi började genom att ta ett steg tillbaka och tog bilder från rätt långt håll. Det vill säga, vi backade ut ännu längre än ni ser på den här bilden och tog bilder när man nästan såg hela Stonehenge i bild hela tiden. Så gjorde vi först en dans runt på varsitt sida. Vi fick se till att inte vara i varandras bild. Gick mot sols och tog bilder på håll, så vi sakta men säkert visade upp i bilderna, det här är, så här ser Stonehenge ut, så här står stenarna. För det är ett sätt när vi kan mata in det i datorn i de här programvarorna som kan omvandla bilder till fotogrammetri. Då skapar datorn en förståelse för ungefär hur det här stället ser ut på lite håll. Sen kunde vi sakta men säkert gå närmare ju närmare vi kom i arbetet under tidens gång. Så att vi började med att ge stora cirklar, få med väldigt mycket i bild, och sakta men säkert gick vi in och tog mycket mer detaljerade bilder. Så vi var där på morgnarna, vi fotade typ 2-3 timmar varje morgon för att få samma typ av ljus, men också för att Stonehenge är såklart stängt för oss som fotografer stora delar av dagen. För när de har öppet 365 dagar om året för besökare, och då får man inte vara där och göra någon sån här typ av projekt. Då får man oftast inte ens gå bland stenarna. Det fick ju vi specifikt tillstånd att göra. Så på morgnarna i den här tjocka brittiska dimman då, väntade vi tills det precis kom upp nog med solljus långt bakom molnen så vi kunde börja fota bilder. Men behövde absolut använda stativ och kunna fotografera med rätt lång slutartid för att få bra exponering på alla de här bilderna.
sakta men säkert jobbade vi oss inåt och var som sagt 5 månader i rad var vi här och tog mer och mer bilder. Och redan efter 2 dagar så kunde vi se det här. Det här är bara en screenshot då från en av de här programvarorna där vi har matat in bilderna för att börja skapa en 3D-modell. Och då kan ni se precis den här dansen jag snackade om. Det yttersta lagret där av vita små prickar. Varje liten sån där vit triangel ni kan se i den här bilden är ett foto. Så varje sån triangel det är att jag eller Oliver har stått just där med ett stativ och tagit en bild. Och de yttersta där som ni ser, de är en bra bit utanför stenarna. När vi började långt ut och gjorde en stor cirkel, alltid vända inåt. Sen ser ni ett saligt kaos där i mitten. Där det är fullt med små bilder, eller de här vita trianglarna. Där ni ser att vi har tagit massor av bilder på varenda liten vinkel och gått runt stenarna. Mellan stenarna och tillbaka och i massa olika vändor för att täcka in varenda detalj. Jag lovar att jag skulle kunna... Om någon släppte mig där i mörkret skulle jag fortfarande kunna hitta bland stenarna. Rätt hjälpligt alltså. För att vi lärde oss mer än vi ville om hur de här stenarna låg i Stonehenge. Jag känner verkligen det här stället vid det här laget. Och då, sakta men säkert, det här var dag två när vi fortfarande var i fält. Så vi såg att nu började vi kunna göra en 3D-modell av det här. Och sen fotade vi vidare såklart, tog ännu fler bilder. Och kom hem och matade in, jag tror det var närmare 10 000 bilder för att kunna börja göra en 3D-modell av det här. Och det här är en tidig variant av den. Och vid det här laget har vi kommit hem, vi sitter i studion och jobbar i de här programvarorna. Där min kollega Carl-Fredrik Sell på Ivar Studios framförallt var 3D, vår 3D-guru som jobbade med det här projektet. Och då, vi matade sakta men säkert in och som sagt lär datorn hur Stonehenge ser ut. Och när datorn har börjat få ihop det så slänger man in mer och mer detaljer, vilket gör att detaljrikedomen bara blir högre. Man kan gå ännu närmare och få riktigt hög definition på allting. Så till slut när vi har matat in allting, då har Carl-Fredrik då, CF, också suttit och städat bort massa sådana här skräp som uppstår i 3D. För exempelvis när jag och Oliver har gått runt och fotat och tagit massa bilder kan det dyka upp ett grässtrå eller det kan till och med vara en fluga eller en geting som landar någonstans som då kan lura datorn att det är att olika bilder inte hör samman i datasättet. För datorn tar ju då 10 000 bilder och försöker helt enkelt para ihop dem på olika sätt. Den säger att den bilden är tagen därifrån och den är den, för den kan se samma sak i 2 bilder och så gör den det här tusentals gånger för att para ihop och skapa 3D av det. Så när det är en sån där, när något har dykt upp, något har förändrats eller grässtrå som har böjt på sig, då kan det förstöra delar av den här uträkningen. Så vår kollega CF då, har ju suttit och städat upp det här och får till slut fram en så kallad mesh. Det är det man säger på 3D-språk och bästa sättet jag kan förklara det är att det är som en digital lerskulptur. En väldigt högupplöst digital lerskulptur. Och det är det ni ser här, det är därför den är silvrig, för den kan man titta på olika sätt, men den har liksom ingen färgdata på, som ni ser nu. Det är en extremt noggrann digital skulptur som gör att vi har hela Stonehenge, varenda sten, varenda liten skråma, alla detaljer är liksom med i den här digitala lerskulpturen, eller meshen som det kallas. Och nästa steg då är att ta alla de här bilderna och göra ännu ett arbetspass där man också texturerar modellen. Då tar man alltså den här digitala lerskulpturen som bara är formen och så tar vi bilderna och lägger på från alla olika håll så att man också lägger på pixlar och det blir liksom bilddata så vi börjar känna igen det här som ett riktigt objekt. För det ser ni här, det är visserligen svart bakgrund men stenarna har ju fått sin färg. Man ser vad som är mossa, man ser att det sticker ut liksom, mossan sticker ut i konturen och siluetten där lite grann. Man ser olika färger på stenen. Det börjar ju bli liksom en verklig bild nu av stenarna. Gräset också såklart, att det blir grönt. Nu har vi tagit den digitala lerskulpturen och lagt på ett texturlager som heter. Vi har texturerat den modellen och då framträder det ju mer likt något vi är vana att se. Och sen, när vi har kommit så långt, det är då man faktiskt kan börja göra simuleringar och få det här att se ut som riktiga bilder och riktiga videos som den jag visade. För det här är också, det här är inte ett foto, utan en 3D-rendering av vår 3D-modell av Stonehenge. Och om ni jobbar med 3D, då har ni säkert redan sett det. För att tittar man ner i vänstra hörnet exempelvis, så ser man att gräset ser lite konstigt ut. Det ser lite platt ut, små bubblor, så ser inte gräs ut. Så kan man något om 3D, då skulle man ju kunna knäcka det redan på det. Men
Tittar man bara på stenarna i det här fallet och tittar på solen och den här ljussimulationen, då tror jag att vi skulle kunna lura de flesta att det här faktiskt var ett riktigt foto. Och då har vi kommit nära den här illusionen jag pratade om i början. Vi har verkligen tagit hem ett objekt, Stonehenge, från Storbritannien, har den perfekt modell av det datorn som vi kan börja skapa upplevelser av, som människor knappt kommer kunna se om de är på riktigt eller inte. Så då har vi den modellen. Då har vi alltså kommit till punkten att vi har varit där och fotat. Vi var där i 5 dagar, tog hem typ 10 000 bilder. Och på Ivar Studios har vi suttit i en månad eller två vid det här laget och skapat en superhögupplöst modell av Stonehenge som visar varenda liten skråma. Och hit kommer ju många. Det här är ju, vi har varit med i flertal projekt där man just skannar någonting för att arkivera det eller för att ha en modell bara för framtiden. Och många sitter ju på sådana här på hårddiskar eller servrar. Det ligger ju 3D-modeller av alla möjliga kulturarv där ute i världen. Så oftast kommer man ju hit, men det är nu det roliga börjar. Vad gör man sen? För vi kan ha massa 3D-modeller på våra servrar som bara ligger. Men vad gör vi nu? Jo, självklart, det här var ju som sagt ett jobb för National Geographic. Så det handlar om att få ut det här till publiken. Och här är en sammanfattning, den är på engelska, men det är från en av presentationerna och idésessionerna med National Geographic. Där det här handlade kort och gott, inte så mycket texten här utan bilden bakom, om att få in Stonehenge i folks vardagsrum. Eller i deras trädgård, eller vad det kan vara. Att få människor som prenumererar på National Geographic och läser artikeln om Stonehenge, eller människor som bara följer National Geographic på sociala medier, att ta del av en bit av storyn om Stonehenge och kunna projicera Stonehenge någonstans där de befinner sig. Det är idén. Och då snackar vi såklart om AR, eller augmented reality. Det är ett sätt att ta 3D-objekt och stoppa in dem i folks miljö. Det är det handlar om. Så det var målet. Och vill ni testa det här, så jag ska gå igenom upplevelsen, men det viktiga är att kunna hitta till den, för allt, det är ett så otroligt brett medielandskap idag där man måste veta hur man ska hitta de här sakerna. Googlar man på Stonehenge AR, då kommer ni hitta instruktioner för det. Men kort sagt, går man in på National Geographics Instagram, den heter ju NatGeo på Instagram, så måste man gå in på den här lilla tabben som heter effekter. Det här är något som, det är bara senaste året de här verkligen har börjat sprudla i sociala medier, den här typen av AR-filter och liknande. De flesta av er har säkert testat exempelvis ansiktsfilter, där man kan hålla upp mobilen och så ändras ens ansikte på något sätt, eller man får en lustig hatt eller vad det nu kan vara. Och det här är samma sak, fast vi ska istället jobba med Stonehenge och få in det i ett sånt här AR-filter. Så man går till deras Instagram, går till effekttabben, då får man upp den effekten och så kan man trycka på try it eller testa, vad det nu står på svenska, om man har svenska på mobilen. Och då öppnas den här AR-upplevelsen där vi har stoppat in modellen vi har skapat. Och då kan det se ut så här om man exempelvis går ut i sin trädgård och projicerar den. Att Stonehenge dyker upp på marken. Man kan interagera med flera olika punkter där man kan få upp extra information. Och så kan man dessutom zooma in i modellen så att man faktiskt får den större. På så sätt så blir det inte bara en liten Stonehenge man måste gå och titta på nära, utan man kan få den att bli stor nog. Så att det känns som att den är i verklig storlek i ens trädgård. Och sen kan man gå runt och med hjälp av mobilen, för allt det här sker ju genom mobilens kamera. Det är så augmented reality fungerar. Så går man runt med sin mobil och faktiskt tittar närmare på olika detaljer, som ni ser där. Det här är såklart, som Thomas var inne på tidigare, det här är ju, i det här skedet så har ju vi tagit en enorm modell och gjort den väldigt liten för att den ska få plats att liksom laddas in på 2 sekunder i folks mobiler på Instagram. Men det finns fortfarande en enorm detaljrikedom i den här modellen, trots den väldigt lilla filstorleken som vi har fått ner den till. Så liten att den får plats i Instagram, men ändå går att projicera i full storlek i en trädgård eller i ens vardagsrum om man så vill. Och förutom då att titta närmare så är det såklart att det är inbäddat mer information här. Det viktiga är ju att National Geographic vill ju såklart inte bara ge människor en spatial visuell upplevelse. Det är en viktig del att man faktiskt får projicera modellen och så kan man titta närmare ordentligt. Men en annan jätteviktig del är ju såklart att också få mer information. För den här AR-upplevelsen släpptes i samband med en stor artikel i själva National Geographics tidning. Det numret kom ut i juli eller augusti.
och har en stor artikel som handlar om Stonehenge. Och i den artikeln där går de igenom forskningen kring Stonehenge, det senaste man vet, det ursprunget och hur de släpade de här stenarna genom de brittiska öarna för att ställa dem där Stonehenge står idag. Och så vill man djupdyka och läsa allting, då är det såklart att det är i artikeln man ska hämta den informationen. Men här kan vi göra något som artikeln inte kan. Här kan vi göra ett digitalt steg och låta människor kliva in i berättelsen som att de faktiskt har varit vid Stonehenge. Självklart kommer det inte nära att gå dit och ta på stenarna om man har möjligheten att åka dit. Men de flesta människor kommer inte kanske komma förbi Stonehenge, och då är väl den näst bästa möjliga upplevelsen är att faktiskt få en sån visuell spatial upplevelse i sin egen trädgård och kunna gå fram och interagera och titta på stenarna. Och så poppar upp sån här typ av information som exempelvis om hur stenarna, varför stenarna reste som de gjorde. För det har man ju kommit fram till, även om forskarna inte vet exakt varför man ställde upp Stonehenge och hur. Det finns olika teorier som inte jag behöver gå in på. Men det är helt klart att Stonehenge är riktat med solens riktning och olika tillfällen på året. Exempelvis midsommarsolståndet. För när midsommarsolståndet sker i juni, då skiner solen i perfekt vinkel genom en av de här portarna i Stonehenge. Så exempelvis den informationen finns med då i det här AR-filtret i väldigt liten version såklart. Det är inte som att läsa hela artikeln, men några av de här huvudpunkterna kommer med så att man faktiskt får lära sig mer än att bara titta på stenarna. Och så kan man byta lite läge, man kan se hur ljuset faller under olika delar av året och se hur de här skuggorna som är en stor del av storyn, hur de faller i miljön kring Stonehenge. Sen jobbar vi också vidare såklart med nya sätt att visa upp det på. Så att om vi nu har pratat om augmented reality, det vill säga det jag just har visat är någonting man gör med mobilen för att projicera Stonehenge typiskt i sitt eget vardagsrum, så kommer vi också kunna göra typ av VR-upplevelse. Eller när man får ta på sig ett virtual reality headset och gå runt i miljön som att man faktiskt var där. Det här är bara ett utkast som är långt ifrån färdigt, för det här håller fortfarande på att jobbas med. Men med det vill jag ju sagt att när vi har 3D-modellen och har skapat den här AR-upplevelsen, så kan vi ju självklart jobba med andra medier också. Så att min förhoppning är att man ska kunna ta del av det här på den plattform man gillar. Antingen i form av AR, som det som redan har publicerats, eller att man sen kommer kunna ta på sig ett VR-headset och vandra runt där och titta i extremt hög detalj på hela Stonehenge. Så där är jag egentligen färdig, och det viktigaste jag vill förmedla är ju att 3D-skanna någonting och att bara hämta hem modellen, det är egentligen bara halva storyn. Det är jätteviktigt ur arkivsyfte, och speciellt när vi pratar om samlingar och museiverksamhet kring kulturarv, då fyller det ett syfte i sig. Men resan därefter och hur vi får ut det till människor och ser till att det inte bara ligger på hårddiskar och servrar för all framtid, det är ju minst lika viktigt. Så det pratar jag gärna mer om, och det är bara att höra av er. Vill ni nå mig så når ni mig på martin@ivar.studio. Ni kan läsa mer om några av mina såna här National Geographic-projekt på martinedstrom.com och alla roliga saker vi gör på Ivar på ivar.studio. Tack! Hallå, ja, du hoppar in här. Ja. Vad spännande det var att höra. Jag var tvungen att testa direkt. Lite direkt här medan vi satt. Så du fick Stonehenge i Anunds hög? Ja, det var lite Stonehenge i Anunds hög. Så ja, jättespännande, i och med att vi är på den här platsen också. Ja, man kan ju verkligen fantisera om vad som skulle kunna gå att göra. Och du kom ju in lite på det här varför National Geographic vill göra just en 3D-modell och liksom jobba med det här. För jag tänker att just Stonehenge måste ju vara ett av de platserna som är mest undersökt på massa olika sätt, både forskningsmässigt, film, drönare. Alltså, men vad är det liksom just med 3D-tekniken och liksom det här som är liksom det extra, så att säga? Ja, vi kan säga så här, det kom självklart, som du säger, folk har redan 3D-skannat Stonehenge förr ur forskningssyfte. Det har gjorts flera gånger, och jag vet att National Geographic tittade på några av de modellerna och det som har gjorts där för att se om de kunde använda det. Men där har tidigare det mesta har gjorts ur ett väldigt forskningsbaserat syfte. Så man är inne på väldigt mycket mätnoggrannhet, att man ska kunna göra exakta mätningar på millimeternivå. Och det fyller ett jätteviktigt syfte i arkivsyfte om man är ute efter den forskningsvinkeln. Men det vi gjorde här, det var ju att jobba helt ur ett visuellt perspektiv och ett storytellingperspektiv. Det var därför vi gjorde det på nytt, för att kunna skapa någonting som verkligen var gjort inte bara för enorm upplösning och
forskning, att spara för forskning, utan också för att bara få ut det till användare. Och då blev det liksom enklare att egentligen göra processen på nytt. Att göra det med form av fotogrammetri istället för laserscanners, och att kunna få ner den till en extremt liten storlek, som ju var en stor del av jobbet som min kollega CF hanterade briljant. Det var ju att ta den här gigantiska filstorleken som vi hade från början till att bli så liten att den får plats i ett Instagram-filter. Och det, för de som är intresserade, är ju typ att den ska komma ner under 3-4 megabyte. Och ni som kan filstorlekar vet att det är väldigt lite data. Så det är en utmaning bara i det där. Men det var därför jag tror att de ville ju på det på ett nytt sätt. Det var, den här gången var det inte forskningsperspektivet per se, utan det var det visuella och storytellingperspektivet, ja, också för användaren. Men kopplat ihop det, du pratade lite med andra medier, vi var ju lite inne på det. Liksom länka det här arbetet ihop med övriga undersökningar som gjorts av Stonehenge? Ja, just vår modell tror jag inte kommer att användas av forskare i det här fallet att göra mätningar i. För då finns det redan sådana här submillimeter. Alltså när man kan göra, någon som har gjort en laserskanning någon gång i extrem noggrannhet, så man kan mäta saker ner på under en millimeter. Och det är ju otroligt högupplöst. Så det vill de verkligen mäta någonting eller titta på extrema detaljer, då kommer de nog använda en sån typ av modell. Men det ska ju fortfarande sägas att forskningen med Stonehenge pågår ju fortfarande. Och det är bland annat det den här artikeln i National Geographic handlar om, och att man fortfarande, det är så mycket man inte vet. Och nu börjar det komma in på delar av forskningsområdena där det ju rent av handlar om den sociala komponenten. Så att där tror jag den här typen av upplevelse kommer kunna stärka forskningen på ett annat håll. Och det har jag redan pratat med min redaktör om, hur de eventuellt ska använda det för det. För att en sak är att mäta Stonehenge, se hur tunga stenarna är, vart ifrån de släpades, och det har de redan forskat på. Men riktigt vad Stonehenge användes för, vem som faktiskt valde att bygga det och hur det har byggts ut under årtusenden är ju fortfarande mycket som oklart. Och det finns nog en rätt stor social antropologisk komponent i det där. Och då kommer man ju direkt in på berättelser och på, man måste tänka sig in i ett helt annat mindset. För då handlar det inte om vikt och mått, utan då handlar det om, vänta nu här, varför står de så som de gör? Så det kan absolut kopplas ihop. Jag tänkte kolla med dig, Karin. Har vi några frågor i chatten här, så kan vi fortsätta med det? Jajamän. Användes endast fotogrammetri för Stonehenge eller även någon form av laserskanning? Nej, det är bara fotogrammetri den här gången. Och det var, vi hade gärna gjort laser för att det förenklar arbetsflödet. Men av olika anledningar och tillstånd och liknande så var det bara. Vi använde alltså bara kameror och tog vanliga bilder. Men kom ju, som man kan se om man tittar på modellen, väldigt nära en laserskannad modell, för att man kan få så extremt högupplöst även bara med fotogrammetri. Och sen var det en till här. Vad tror du att människor i framtiden kommer se för brister med den data som genereras på det här sättet? Brister med? Med den data som genereras på det här sättet. Jag förstår nog inte riktigt frågan. Brister med, alltså 3D-dokumentation då, eller? Ja, det är svårt att, säga. Jag kan tänka att det kan vara lite utvecklingsperspektiv, att nu tycker vi att det här är liksom höjden av teknisk utveckling. Ja, och man kan verkligen uppleva att det är framtiden. Finns det någonting man kan ana redan? Ja, men Elon Musk sitter ju säkert och jobbar på någon typ av boll som man bara kastar upp i luften och sen bara tar en perfekt 3D-modell av allt. Så det är klart, om 100 år kommer de väl garva åt hur vi gjorde 3D-dokumentation. Men jag vill ju fortfarande tro att det är bättre att vi gör det på det sätt vi gör nu. Speciellt ur kulturarvsperspektivet. Nu snackar de här, det EU-direktivet, och speciellt när vi som djur i Ukraina. Då är det ju lite mer, vi måste göra det på bästa sätt vi kan nu. Och så kommer självklart finnas brister i det. De kommer säkert inte lita på delar av det som vi inte litar på saker som gjort för 100 år sedan. Men självklart ska vi fortsätta göra det. Jag vill ju tro att Stonehenge kommer stå kvar. Och att det inte blir som i Ukraina, att det känns hotat. Men i den här världen, vem vet? Så att det finns till och med en sån komponent i vad vi än skannar, att det kan eventuellt behövas som ett arkiv för framtiden. Hade vi några fler frågor just nu i chatten? Nej, det var de som låg där. Nej, men då tänkte jag också lite grann på, finns det, då blir man ju nyfiken på det, för det här verkar ju jättespännande och kul, men finns det mer planer på andra platser att göra ytterligare såna här stora projekt? Anundshög till exempel? Ja, exakt. Ja, det finns planer. Jag får inte säga det jag vet just vad gäller National Geographic, men jag vet ju att både de och flera andra stora organisationer tittar ju på. Och det finns ju företag redan nu som jobbar med att göra sån här typ av 3D-ark. Liksom. Om man tänker Noaks ark-tanken, att verkligen ta med sig allting in i framtiden. Och det är ju det som de har pratat om tidigare idag med det här
EU-direktivet. Och det är ju inte bara Sverige som står inför det. Mm. Så även bolag som National Geographic och flera andra vi jobbar med har ju liknande tankar inom sina specifika intresseområden. Så att det, jag förutspår att vi kommer jobba mer med sånt här i framtiden, helt klart. Mm. Och sen så tänkte jag lite på också att just det här att jobba med Instagram och den här typen av liksom filter. Hur landade, var det självklart att det skulle vara Instagram till exempel? Eller? Ja. Det, för det första var det inte det upp till mig. Det är upp till redaktörerna och såklart de som sitter på National Geographic och bestämmer. Men och vid första anblick så tänkte jag så här, men gud, ska vi åka 3D-scanna Stonehenge? Och så liksom, han är på Instagram. Är det som är grejen? Men när man tittar på siffror och hur de ska nå människor idag, så finns det inget annat som är mer förnuftigt egentligen. För de, just National Geographic är unika, har extremt mycket följare. Alla deras prenumeranter följer dem garanterat på Instagram, och det finns ju ett mervärde i att ge sådana här digitala produkter. Du kan ju inte göra det här i en tidning. Du kan ju inte visa en 3D-modell i en tidning. Det går inte att trycka det här. Så att när man tänker efter och tittar på siffrorna, så jag har ju bara fått se preliminära siffrorna av hur många... Jag minns inte hur många miljoner som hittills har laddat ner och interagerat med den här. Men det är ju många miljoner. För de har 230 miljoner följare på Instagram, tror jag. Och så de är en av världens största mediehus. Det är klart att det är lätt att sprida någonting då. Men då har de alltså fått ut en liten bit av det brittiska kulturarvet och storyn inbäddad i det till flera miljoner människor som har projicerat det i sitt vardagsrum. Och då känns det plötsligt lite mer vettigt. Mm. Så att det är lätt att tänka att så här, sociala medier, man avfärdar lätt det, och det gjorde även jag när vi började det här. Men sen får man får dels ha respekt för vad de här plattformarna gör, och man kan nå en helt ny publik med det. Men sen är det ju inte heller slutet, utan det var ju första som publicerades med Stonehenge. Så jag hoppas ju att det också kommer bli en annan typ av upplevelse som man kan uppleva, där man kanske kommer till en helt annan publik också. Mm. Mm. Jag tänker just det här, vad finns det för fördelar att arbeta? Men du var lite inne på det, liksom, att det här, hur man når en stor publik och hur man får upp kanske ögonen för en plats som man inte har möjlighet att uppleva på plats. Eller att man kanske inte till och med... Jag tänker också att det handlar lite grann om vad får man göra på en plats. Du pratade om att visst, man kan ju besöka Stonehenge, men man kanske inte får komma så himla nära egentligen. Utan man får liksom bli ledd runt omkring på något sätt. Några få dagar om året, just med Stonehenge, så är det bara några få dagar om året som man faktiskt får gå in bland stenarna. Mm. Och de är alltid fullproppade och bokade i förväg. Och så där. För det är jättemånga som vill göra det. Så att just med ett sånt objekt som är så otroligt poppis och så nedstängt, där finns det ju en superrelevant faktor i form av att man ger tillträde till något som inte är särskilt tillgängligt. Mm. Så då kan man ju bokstavligt talat i virtual reality eller AR komma närmare än man får göra i verkligheten. Mm. Och det tror jag stämmer med många andra objekt, även i Sverige. Liksom ta Vasa. Eller man kan komma på många sådana exempel med känsliga kulturarv som man inte får komma nära. Så även om man åker dit med sin bil eller tar bussen dit till besökarcentret, så är det ett stängsel sen. Men att då kunna antingen där på plats eller hemifrån kunna få komma ännu närmare, det kan ju vara ett jätteviktigt syfte för människor som vill ta en närmare look. Så att, ja, jag tror att det här sociala medier och virtual reality, alla de här är ju bara sätt att komma närmare en story och liksom gå bortom en tidningsartikel. För även om människor läser den, så är det långt ifrån alla som sätter sig och plöjer en 40-sidig artikel om Stonehenge. Men om vi kan få kids och en yngre publik att ta del lite grann av det och lära sig några få punkter om Stonehenge, då har vi redan där en seger i form av det. Mm. Och ska vi se, det har inte kommit in några mer i chatten. För då tror jag att vi kanske börjar avrunda lite granna. Och tacka dig så jättemycket för den här presentationen. Tack. Superspännande. Nu får alla gå in och testa det här filtret, tror jag. Kommer hända.